Tänk så underbart att få liksom lova och sjunga att det är bara Herrens nåd som gäller och att det varar i evighet. Det är en fantastisk lovsång, alltså en påminnelse till dig och mig att det är där som vi har vår styrka, det är där som vi har vår trygghet i Herrens nåd. Och det kan vi behöva ta till oss varje dag. Det var som vi hade... Ja, jag lyssnade på Hans Weisbrot, så var det. Och så sa han, nu ska ni få lyssna på ett ord som ni har hört många gånger. Och ibland är det som vi hör ett ord många gånger och så glömmer vi av vad det betyder. Och jag tänker att Guds nåd är ett sånt där ord som vi slänger oss med. Allting är bara nåd. Men ibland så tänker vi kanske inte på vad betyder det där att det är nåd. Att liksom vi får till oss frälsningen för intet och så vidare. Så att det där behöver vi påminna oss om ibland. De där vanliga, ni förstår, orden som nästan blir lite inflation i ibland i våra sammanhang. Men som är oerhört viktiga. Eva-Lotta Kjellberg heter jag. Och idag så tänkte jag så här. Att vi ska ta upp ett mycket intressant ämne. Och vi ska göra det utifrån den gammaltestamentliga texten eller utifrån det gemensamma testamentet. För att det är ju det som vi har kvar att läsa i dagens texter. Och vi ska titta på det som är då från femte Mosebok, för det är det som är föreslaget för idag. Och det kan man då hitta i det som vi också kallar för Torah. Och ibland så kallas också den här delen av de fem Moseböckerna för Deuteronomy. Jag vet inte om du uttalar så, men det är grekiska. Och det betyder den andra lagen eller repetition av lagen. Och vet du, det här är en spännande bok. Jag vet inte om du tycker det när du slår upp femte Mosebok och ska läsa i den. Men den är faktiskt oerhört spännande. Och här möter vi Mose när han är på sin ålderdom. Vi möter inte jättemycket av själva Mose, men hans undervisning och det han säger i boken möter vi. Och han har då fört det judiska folket genom öknen i 40 år, och så har han nu då kommit till Jordanfloden på den östra sidan. Där har man liksom slagit läger, det judiska folket, mitt emot Jeriko i det som idag heter Jordanien. Men på biblisk tid så kallades det för Moab. Och det läser man ibland i våra biblar, Moab. Och då vet vi att då handlar det om Jordanien, om vi tänker på nutid då. Moabs hedar. Och där återberättar då Mose vissa delar av det judiska folkets historia. Han återberättar, men han påminner också om det förbund som Gud har knutit med det judiska folket på Sinaiberg. Så det är liksom det, kan man säga, på något vis som femte Mosebok handlar om. Och när han ska då återberätta detta, och när han sen då, eller någon annan, vem det nu är, som har skrivit ner femte Mosebok, så görs det utifrån dåtidens sätt att skriva ett avtal. Och det tycker jag gör att den här boken blir väldigt intressant. Därför det är inte bara nedskrivet hur som helst, utan det är någon som har tänkt och skrivit ner det utifrån ett visst skrivsätt på den tiden som man använder sig av då. Därför att man har alltså hittat andra mänskliga avtal, alltså avtal mellan olika folk och kungar och så här, som är skrivet. Och så ser man när man läser femte Mosebok att oj, det är skrivet på samma sätt som de här mänskliga avtalen man har hittat. Avtal som man använder sig av i Främre Orienten på den tiden. Så därför när vi tar upp femte Mosebok kan vi veta, okej, nu ska jag läsa ett avtal här mellan Gud och det judiska folket. Och det tycker jag är lite spännande då, att man använder sig av ett dåtida dokument för att bekräfta det som nu händer med Gud och det judiska folket. Och det är alltså skrivet då, det får vi gå igenom en annan gång, detta kontrakt eller avtal eller förbund som vi då också använder som uttryck när vi pratar om det här. Det är skrivet på ett sådant sätt att det finns skyldigheter och det finns rättigheter både för Gud men också för det judiska folket. Precis som ett avtal är, även i våra tider givetvis. När vi köper någonting, va? Så har vi en skyldighet att betala, och den som säljer någonting till oss har en rätt, eller vi har en skyldighet att betala, och den som säljer någonting till oss har en skyldighet att vi får varan och så vidare. Och man har lite olika rättigheter och skyldigheter så även idag. Så det är lite grann det som femte Mosebok är skriven utifrån. Och då tänker jag, vad spännande. Oj, oj, oj. Tänk att vi får läsa ett avtal som finns mellan himmelens Gud och
människan här på jorden. Ja, det är lite annat då när man tänker på femte Mosebok. Och vi hinner som sagt inte gå igenom det idag, det får vi göra någon annan gång i så fall. Men utifrån temat som är idag, ett är nödvändigt, det är ju söndagens tema, så ska vi bli påminda nu om några viktiga saker i vår relation med Herren. Så nu har vi en lång inledning omkring det vi ska läsa, så du har lite grepp om femte Mosebok. Nu ska vi läsa vad det står i femte Mosebok kapitel 4, verserna 29 och 31, eller ja, verserna 29 till 31. Så är vi liksom i början av det här avtalet kan man säga. Och då skriver eller säger Mose så här: men där ska du söka Herren din Gud, och du ska finna honom om du frågar efter honom av hela ditt hjärta och med hela din själ. När du är i nöd och allt detta drabbar dig i kommande dagar, då ska du vända tillbaka till Herren din Gud och lyssna till honom. Ty Herren din Gud är en barmhärtig Gud, och han ska inte överge dig eller låta dig gå under. Han glömmer aldrig det förbund han ingick med dina fäder och bekräftade med ed. Herre, nu tackar vi dig att du vill låta dessa ord idag få liksom lysa in i våra liv. Både med hoppet och med glädjen över de här fantastiska orden. Men också med allvaret och det du vill dela med oss idag. Så vi bara ställer oss in för dig, Fader, och ber om din andes vägledning nu igenom det här. Vi tackar och prisar dig och ber i Jesu namn. Amen. Ja, att bara läsa de här, det har vi ju gjort här på vår bön här. Vi läste de här orden i torsdags när vi hade torsdagsbönen. Och man blir ju så uppmuntrad. Det sa alla som satt här när vi läste just femte Mosebok. Åh, vilka ord, vad gott! Att få höra hur Herren liksom möter oss, att han är en barmhärtig Gud och så. Men varför sägs nu detta? Det är också viktigt här då. Att inte bara plocka ut utan också ta reda på vad är det Gud vill säga i detta. Vad är det han säger när han säger så här: när du är i nöd och allt detta drabbar dig i kommande dagar, då ska du vända tillbaka till Herren din Gud och lyssna till honom. Nu ska vi koppla in hjärnan på dåtiden och så ska vi fundera över vad sa Gud till det judiska folket? Varför sa han detta? För det är ju till dem som det först och främst riktar sig till orden vi har i det gemensamma testamentet, som jag ofta brukar säga. Det är riktat till dem. Men sen får du och jag, vi som är inympade i det äkta olivträdet, vi får ju liksom ta till oss godheterna men också varningarna som finns i det gemensamma testamentet. Men vad säger då Gud till det judiska folket? Vad är det för nöd som ska drabba det judiska folket? För han säger ju det, när nöd drabbar er, vad är det för nöd? Jo, utifrån det här avtalet då som Gud nu kommer liksom ingå eller återupprepa avtalet. För avtalet ingick de redan med Gud på Sinai berg. Då ingick man avtalet mellan Gud och det judiska folket. Men nu återupprepas detta igen 40 år efteråt. Därför att nu är det en ny generation som behöver ta ställning till detta. Så då återupprepas det igen. Och vad är det då för nöd som ska komma? Jo, i avtalet så står det, ja, ungefär så är fritt sagt som jag säger nu, så står det så här: att ni, säger Herren, har skyldighet att följa mig. Och jag och min sida, säger Herren, jag har skyldighet att hjälpa er. Men, säger Herren, om ni inte följer mig så blir det en konsekvens. Och konsekvensen är lite olika. Det finns lite olika konsekvenser som sker med folket. Men det finns en yttersta konsekvens. En konsekvens som är det, liksom, så att säga, när man har gått linjen ut så här, va, och kommit till vägs ände för folket. När de inte har följt Herren så blir det en ytterst konsekvens. Och vad är det? Jo, de får lämna sitt land. Det land som de precis ska inta efter det att Mose har lämnat dem och Josua tar över ledningen. Så ska de ju gå över floden Jordan och så börjar de med att inta Jeriko. Sen tar de in hela Israel. Och detta land har de ju fått av Herren. Ett löfte ända sedan Abrahams tid. Och så säger Herren: om ni följer mig så ska ni få det gott i landet. Det ska liksom, det finns ett uttryck som man ibland pratar om, mjölk och honung. Jag vet inte om det är så gott ihop, men det är nog som en bild för liksom, Herren ska ge er allt det bästa.
Allt det bästa ska ni få av Herren om ni följer honom. Men gör ni inte det så blir konsekvensen att ni måste lämna landet. Det är liksom den yttersta konsekvensen av detta avtal då mellan folket och Gud. Och det är inte bara i femte Mosebok vi ser denna konsekvens. Utan sen när de kommer in i landet så är det ju faktiskt så att de bryter detta avtal nästan ganska omgående. De är precis som du och jag, konstigt nog. Ja, svårt att följa Herren har vi. Utan vi vill gärna gå våra egna vägar, va? Och det gör också folket. Så det kan man läsa om i profeterna. Jesaja, Jeremia, Hesekiel och så vidare och småprofeterna. Alla de har ju ett och gemensamt egentligen. Det är att de liksom säger omvänd er. Därför annars så blir konsekvensen den yttersta. Att ni får lämna landet. Så det kan vi också läsa då hos profeterna. Men konsekvensen blev det vet vi. Men så säger han ju också så här som är så hoppfullt då i alltihopa. Han glömmer aldrig det förbund han ingick med dina fäder och bekräftar det med ed. Så mitt i den här varningen då som han nu ger när kontraktet ska liksom förnyas så finns det också, jag vet att ni kommer misslyckas. Alltså Gud vet det redan innan det är färdigt. Redan innan de har sagt ja till detta så vet han. Det här kommer inte gå liksom. Så han har redan sagt att när ni bryter detta, för det vet jag att ni gör, så står jag fast vid löftet i kontraktet. Jag bryter aldrig mitt kontrakt. Aldrig någonsin, säger han. Utan även om ni är trolösa mot mig så är det jag har lovat i kontraktet att jag ska hjälpa er och jag ska liksom bevara er och jag har gett er detta landet. Det är fast för evigt. Så därför säger han det redan här som ett trösterikt ord liksom. Jag ska aldrig glömma det förbund jag ingick med era fäder. Så det är både liksom lite ris och lite ros, om vi får säga så, från Herren under i det här kontraktet då. Ja, men vad är det då som folket gör som får denna fruktansvärda konsekvens? Och den första gången det skedde, det var ju år 700 före Kristus. Nu tar vi historien igen. Då försvann de 10 stammarna och försvann ut över världen. Och det blev bara 2 stammar kvar. Juda och Benjamin. Och Juda och Benjamin fick lämna landet 500 före Kristus. Men de fick komma tillbaka sen 70 år senare. Så där hade vi liksom konsekvensen av det. Och så hade vi den stora konsekvensen år 70 efter Kristus. Då Jerusalem och templet förstördes. Och då fick de sprida ut sig över resten av världen. Ända fram till våra tider. När Gud igen samlar ihop dem. För löftet till Abraham står fast också idag. Så det här hände liksom. Men vad var det då som gjorde att det kom sig till den yttersta gränsen så att säga? Vad var det Mose påminde och varnade folket för att inte göra? Ja, vi ska läsa vad det står lite tidigare i kapitel 4. Och vi läser versarna 15 och 16. Versarna 15 och 16. Nu ser man hitta det här. Då säger han så här. Akta er noga. Ni såg inte någon gestalt när Herren, er Gud, talade till er ur elden på Horeb, det är alltså Sinaiberg. Gör därför inte något så förfärligt som att tillverka en bildstod, en gudabild av vilken gestalt det vara må. En bild av en man eller kvinna eller djur eller fågel och så vidare, står det. Mm. Så det Mose då, så att säga, varnar folket för. Som man ser också i profetböckerna och egentligen genom hela det gemensamma testamentet. Det är att de ska börja följa avgudar. Det är egentligen det som hela, så att säga, varningen ligger i. Varning för att folket ska börja följa andra gudar än Herren själv. Och det är det då som får den yttersta konsekvensen så småningom då när detta fortgår i landet. Att de får lämna landet. Och den här varningen då som Mose kommer då, alltså Gud kommer då via Mose. Den var väldigt befogad faktiskt. Därför när de nu skulle in i Jeriko och inta så att säga Israel. Så bodde det en massa andra folk där. Kananéer och hetiter och filisteer och massa andra så. Och de tillbad inte Herren. De tillbad andra gudar. Till exempel Baalsguden. Så den här varningen var helt rätt alltså. Därför Herren visste att när ni kommer in där så kommer de att locka er att tillbe deras gudar. Varför då? Jo, därför att Herren syns inte på det sättet.
Alltså han är ju inte så synlig. Han är ju skapare av himmel och jord, så på ett vis är han synlig. Titta ut bara så ser du honom. Åk ner till havet så ser du honom. Eller vänd dig om till din granne så ser du honom. Han finns över hela tillvaron, hela jorden. Men han är inte synlig så som deras avgudar var. Där man hade en bildstod, där man hade tärjt någonting. Där man hade bankat i en sten och satt på en liten altarplats eller sådär. Då kunde man ju på något vis se guden, tyckte man då. Och då var det lättare att följa den. Då kunde man liksom ta sin mat och så kunde man offra det framför den där stenen eller den här bilden som man då hade. Och så kände man att vi har kontakt liksom. Så var man synlig, tyckte man. Så det här var en varning som var väldigt relevant alltså. Varning för detta. Därför att den som skulle få all tillbedjan utifrån det här avtalet då, som han nu återigen gick in med i det judiska folket. Det var Herren. Ingen annan är värd någon tillbedjan, utan bara Gud. Och det är bara han som är nödvändig. Ett är nödvändigt. Ja, det är en sak som är nödvändig för dig och mig. Och som också var nödvändig för det judiska folket. Nämligen Herren. Inget annat ska vi tillbedja. Så därför var den här varningen verkligen befogad. Och när de kom in i landet så blev det ju faktiskt så. De började tillbe och de började offra. Och vi läser mycket om det i profeterna. Det står ganska kraftfulla ord. Det står till exempel så här, de horar, står det. Och då kan man ju tänka sig, om man inte förstår vad det där handlar om, att Herren pratar om något annat. Men det han pratar om, det är att de tillber andra gudar under träden och under på höjderna, och de offrar hit och dit och så vidare. Så för Herren är detta oerhört allvarligt. Och det fick alltså konsekvenser. De fick lämna landet under en tid. Och så blev de utsatta för enorma svårigheter som konsekvens för det här. En del av dem fick lida döden. De fick svält. Det blev fångenskap. Det blev sjukdomar. Det blev massa elände i liksom spåret av det här. Att de valde att inte följa Herren. Och då kan man tänka sig, varför tillät Gud att detta skedde? Jo, vi läste ju det här uppmuntrande orden. När du är i nöd och allt detta drabbar dig i kommande dagar, då ska du vända tillbaka till Herren din Gud och lyssna till honom. Så Gud alltså, han tillät allt detta hända folket. Varför då? Jo, därför att när de är i nöd och när de inte har allt det här goda, när inte livet flödar av mjölk och honung och allting är perfekt liksom, när det är svårigheter, krig och elände, ja, vad gör människan då? Jo, men då vänder hon sig till den enda som kan rädda henne. Och det var ju det som var syftet, va? Så att när de vände bort från Herren och följde andra gudar som inte var några gudar, det är bara låtsasgudar, det är bara liksom ondskans krafter, det är ju inga verkliga gudar på det sättet, så kan de inte hjälpa, och då blir det nöd. Så därför Herren liksom tillåter det här hända med folket, för han älskar dem. Det är ju det som är syftet. Det är det som är orsaken, menar jag, inte syftet, orsaken. Han älskar folket. Och det är därför han tillåter att det får gå så långt att de får lämna landet och de drabbas av enorma svårigheter. Bara för att de ska liksom vända tillbaka och upptäcka att Herren är Gud. Så det här kan vi alltså se genom hela det gemensamma testamentet. Hur Gud genom profeterna och andra varnar för detta med att sätta någon annan framför Gud. Och liksom tillbe något annat. Och vi såg hur det har gått, eller vi ser hur det har gått för det judiska folket. Men idag ser vi också hur Herren i sin nåd och barmhärtighet drar dem tillbaka till sitt land igen. Därför nu ska de upptäcka att Jesus är Messias. Så det vi ser just nu är ju helt fantastiskt, det som sker i vår värld just nu. Men nog om dåtiden i detta. Nu så hoppar vi in till din och min tid. Vad får detta för konsekvenser för dig och mig? Kan det få konsekvenser för dig och mig när du och jag tillber avgudar? Därför det finns ju bara en Gud som du och jag ska följa. Och det är Herren och ingenting annat. Och varför då? Därför han älskar dig och han älskar mig.
Och han har dött för dig och mig. Han har öppnat vägen till himmelriket för dig och mig. Så det är bara han, du och jag ska följa. Vad händer för dig och mig? Vad händer med kristenheten i vårt land? Vad händer i vår tid 2020 när vi gör samma sak som det judiska folket gjorde? Ja, det händer samma sak. Vi kanske inte behöver lämna landet, för vi har ju inte ett land på det sättet. Men det händer samma sak. Därför Herren är samma. Han är den samma då, idag och i framtiden. Det är ingen skillnad på Gud. Han är fortfarande den helige och den mäktige. Därför du och jag följer ju Jesus Kristus, den judiske messias. Och som jag sa i början här så är vi inympade i det äkta olivträdet. Och därför står vi under samma liksom. Och vi tillber samma Herre och vi får ta emot samma kärlek. Men han vill också dra oss närmare sig. Så när du och jag går bort från Herren, då drabbas vi av olika saker. Är det för att han är elak? Ja, elak Gud liksom. Det är många som uttrycker det så när inte Gud gör som vi önskar att han ska göra. Så hötter vi med näven. Nej, inte alls. Utan det är för att han älskar dig och mig. Det är därför. Det är för att du och jag ska dra oss tillbaka och liksom börja tillbe honom igen. Och förstå att han är den enda. Så därför, vi kan inte heller följa andra gudar eller andra avgudar. Herren tolererar faktiskt inte det, inte ens idag. Utan det får konsekvenser för ditt liv. Det får konsekvenser för vårt land när svensk kristenhet följer andra gudar än Herren själv. Så vi kan inte ha massa smågudar vid sidan om. Och därför är ju det här ett underbart tema som vi har idag. Ett är nödvändigt, det är ju helt fantastiskt. Vi behöver liksom inte ha massa saker vid sidan så här och greja med. Utan det räcker med att vi har Herren. Men vad betyder då detta? Ja, det finns ju en sak som är av största vikt för dig och mig. Jag har redan sagt det flera gånger. Det är att vi har en god gemenskap med Herren och med hans son Jesus Kristus. Och Paulus skriver ju så här, Ingvar läste ju detta förut när han läste texterna i Filipperbrevet. Jag kan leva fattigt och jag kan leva i överflöd. Jag har verkligen erfarenhet av allt. Att vara mätt och att hungra. Att leva i överflöd och att lida brist. Och så kommer det här underbara som jag tror att många av oss kan i hjärtat. Allt förmår jag genom honom som ger mig kraft. Ett underbart ord måste jag säga. Allt förmår jag genom honom som ger mig kraft. Alltså Paulus, när vi läser om honom, så kan vi ana att det var en man som fick uppleva ganska mycket förföljelse i sitt liv. Han blev slagen, han blev satt i fängelse, han blev torterad och han fick uppleva ganska mycket för att han tillhörde Jesus Kristus. Men så kan jag också tänka mig att å andra sidan så blev han upphöjd i vissa sammanhang. Wow, Paulus liksom, woho, kom hit. Han fick ära, han fick kanske rikedomar och han blev liksom omtyckt i vissa kretsar och sådär. Så Paulus liv var nog ett sånt liv så han levde i allt på något vis. Fattigdom ena stunden och rikedom andra stunden. Han hade sjukdomar ibland och han hade hälsa ibland och så vidare. Men i allt detta, vad gjorde han då? Ja, han sprang inte till andra avgudar och bad om hjälp. Utan han gick till den som hade förmåga att hela honom och hjälpa honom. Nämligen Herren. Alltså han gick inte till någon annan, inte ens när han var fattig. Då sökte han Gud och sa, Herre hjälp mig så att jag får mat. Inte när han var rik så sa, nu är jag rik så nu kan jag klara mig själv. Nej, Herre, vad ska jag göra med mina pengar? Det här vet ju inte jag om han sa. Men jag kan tänka mig, för jag tror att han var ganska lik dig och mig. Så jag tänker bara hur jag kanske skulle kunna hoppas säga ibland. Så tänker jag att Paulus var nog ungefär som vi. Ja, att han liksom ropade till Herren. Så att Paulus fick göra detta. Och han fick verkligen se att Herren hade förmåga att ge honom all kraft som han behövde. Och det här är det som är nödvändigt för dig och mig. Och det här vet du och jag. Ingen av oss som sitter här inne tänker, åh, det var något nytt. Utan det här vet vi allihopa. Men hur lätt är det att vi tappar det och sätter vår tilltro till andra små avgudar lite runt omkring? Men det finns ett ställe i livet då vi kommer märka vad det är som bygger, eller vad det är som vi kan stå på. Och det är när du och jag är med någon nära anhörig. Eller om vi själva så småningom kommer dit, givetvis inte om utan när vi kommer dit. Det är när vi är i dödens väntrum. När du och jag är i dödens väntrum. Antingen med någon kär anhörig eller att du själv ligger så småningom vid den tiden i ditt liv. Då finns det inget annat som håller mer än
att du och jag är fästade vid Jesus Kristus. Alltså fram tills dess så kan vi tro att vi behöver de här andra små sakerna runt omkring oss. Men den dagen vi ligger eller den dagen vi sitter med någon i dödens väntrum, då vet vi att det finns bara en som håller. Det finns ingenting annat än det. Men då är det ju bra att du och jag övar oss på det redan nu. Så att vi inte håller på med allt det där andra runt omkring som kan väcka Herrens irritation eller vrede för dig och mig och det vi håller på med. Det får alltså konsekvenser om vi tillber något annat än Herren. Men vad kan det då vara för avgudar vi kan ha i våra liv? Ja, vi kanske inte riktigt kan jämföra oss i vårt land i alla fall fullt ut med det som det judiska folket hade på sin tid. För det bad man ju till avgudar. Jag menar, fick man inte barn så gick man till fruktbarhetens avgud eller gudinna och så bad man till henne. Fick man inte säd så det räckte så gick man till skördens gud och bad om det. Så alltså, man hade ju olika gudar som man liksom tillbad på olika sätt. Det har vi kanske inte riktigt i vårt land på det sättet. Men vi har andra gudar givetvis, och en som vi alla känner till, som vi alla får brottas med i våra liv. Jag brukar kalla den avguden för plånboken. Det var någon som sa en gång så här att du kan ge Gud allt, men man får hålla liksom bort med tassarna från min plånbok. Den är min privata. Den vill jag inte liksom låta någon få ta del av. Jag tänker att det kan vara en sån här avgud som du och jag får jobba med. För att hur lätt är det inte att du och jag tar de pengarna vi har och så tänker vi ska bygga en buffert då på vår bankkonto. Då ska vi ha mycket nollor och ettor och tvåor och treor och så där. Och då är jag trygg. Då är jag trygg. Och vet du vad som händer då i det läget? Då har du förflyttat över tryggheten ifrån Herren till det du har i din plånbok. Och nu säger inte jag att det är fel med pengar, det hoppas jag ni förstår. Vi lever i det systemet. Det är jättebra att ha en buffert, det som de alltid pratar om, alla ekonomer. Att se till att du har två löner på kontot och sådär. Det är bra. Så det är inte det jag säger nu. Men det jag säger, det är när det blir din och min trygghet. Att jag nästan får panik, va? Om det skulle minska lite grann på det där kontot. För då får man börja fundera över, okej, Herre, vad är min trygghet? Och vad är det som jag följer? Är det Herren eller är det min plånbok? Och det här är liksom, jag känner att jag får brottas med det själv alltså. Så det är inte bara så jag säger till er här nu. Det här är ju någonting vi kämpar med i våra liv. Vad är det som är viktigt? För vet du, när du är i dödens väntrum, då spelar det ingen roll hur många nollor du har på kontot. Har ingen betydelse i det läget. Det kan vara bra att tänka så ibland när vi funderar över de här sakerna. En annan avgud som finns särskilt i vårt land, vet du, det är hälsa. Alltså ibland har nästan hälsa och liksom välmåendet blivit den Gud vi tillber. Alltså vi är nästan beredda att göra vad som helst, bara jag mår bra. Vi ska äta vegetariskt, vi ska äta veganskt och vi ska äta det ena och det andra. Och jag menar, vad du och jag stoppar i munnen har nästan blivit en religion i vissa sammanhang. Det finns ju hundratals hälsomagasin idag som vi ska titta på. Och läsa. Ja, hur ska jag göra? Vilka vitaminer ska jag få i mig? Hur ska jag kunna leva så länge som möjligt? Och återigen säger jag, det är inget fel att äta veganskt. Det är inget fel att äta vegetariskt. Absolut inte, det är inte det jag säger. Det är inget fel att sköta sin hälsa och tänka på naturen och allt det här ekologiska. Och så. Det är inget fel, det ska vi göra. Vi är satta att ansvara. Men när det blir en religion i ditt liv, när nästan det blir viktigt, du läser hälsotidningen mer än du läser Guds ord. Du vet, då har du fått en avgud i ditt liv. Då är det någonting du behöver bryta med. Därför det är inte gott att sätta det framför Herren. Och en annan avgud som vi också har i vårt samhälle som vi brottas med, det är ju träna. Träna och motion, det har ju också med hälsa att göra. Jag menar, vi ska ju träna upp och lågt och högt och brett liksom. Och det finns träningsmagasiner hit och dit. Om man har en sån här, ni vet. Jag har ju själv en klocka som talar om hur många steg jag går varje dag. Och så viktigt och sådär. Ja. Det är inget fel. Vi ska sköta vår kropp. Du är tempel för en helig ande. Så vi ska sköta kroppen så att den mår bra. Men när det tar över ditt liv så till den milda grad att det blir en tillbedjan. Det är då det blir tokigt, va? Och det har det blivit i vårt land för väldigt, väldigt många.
både vad gäller mat och hälsa och röra sig och så. Alltså när vi lägger all vår fokus på vår kropp, så nästan kroppen tillber vi mer än Herren. Det är bara några sådana här ögonöppnare som jag vill liksom slänga ut. Kläder, mode, fashion. Det brukar man inte skylla mig för, men många andra kan ju ha det. Att man liksom tittar i det och man tittar i det och köper och grejer och har sig. Det är inget fel. Men det får inte bli före Herren. Därför då blir det en avgud som liksom Herren måste ta itu med i ditt liv. Och sen kan du själv fundera, bilar, smartphones, där har vi det också någonting idag. Man sitter liksom och håller på och tittar och grejer och på paddan och på datorn och allt vad det är. Det blir också en avgud. Är det fel? Nej. Vi behöver det i vårt samhälle, för vi lever i den teknologiska världen. Men när du sitter där 8 timmar om dagen, ja, då har du fått en avgud i ditt liv. Känner jag igen mig? Ja, det gör jag. Det kämpar jag med, att inte sitta framför den där telefonen. Det är svårt. Det är jobbigt. Men det blir en avgud när det tar tid från mig och Herren. Så här var några sådana här små saker. Vi kanske inte har de här som vi läser om i 5:e Mosebok där. Men vi har andra grejer som vi brottas med som kommer före Herren. Och när sånt sker i vårt liv, då måste Herren göra någonting i dig och mig. Därför han vill ha din och min uppmärksamhet. Han vill att han ska vara Herre i ditt och mitt liv. Och då kan det hända att han gör saker och ting som du och jag inte gillar. Och inte för att liksom han vill vara elak, utan för att han älskar dig och mig och vill liksom att vi ska vända oss till honom i allt, så att han får vara vår Herre. För det är det nämligen det bästa för våra liv. För det är bara han som är nödvändig för dig och mig och ingenting annat. Men så ska jag säga också om en avgud som jag tror är värre än alla andra när det gäller kristenheten. Det här som jag sa nu, det här är helt allmänmänskligt, det gör vi alla. Och det andra är också allmänmänskligt, men det är en avgud som har kommit in i kristenheten som jag tror är farligare än något annat och som väcker Herrens, ja, kan man säga, vrede eller Herrens upprördhet, eller hur vi ska uttrycka det. Och det har med en avgud att göra, och det är att vi har lyft in hinduismens religion i våra sammanhang idag runt om i Sverige. Och då pratar jag om yoga. Och det vet, jag vet att när jag säger så här så är det många som blir bara jättearga när jag säger så här. Det är bara gymnastik. Ja, det är inte bara gymnastik. Nej. Rörelserna kan vara gymnastik. Ja, givetvis. Vi kan gå på Friskis och Svettis och göra samma rörelser liksom. Men yoga är något annat, för yoga har sina rötter i hinduismen. Och det spelar ingen roll hur mycket folk står och ylar i vårt land. Det är bara liksom, det är bara rörelse, det är bara medicinskt. Du klipper inte rötterna, de är där. Och därför blir detta farligt när kristenheten blint tar in yoga i kyrkorum, i sammanhang, i olika liksom, ja, träffar man har och så här. Yogan och hinduismen ska inte in i de kristna sammanhangen. Och här ser vi en konsekvens i Sverige idag. Men innan jag säger det så ska jag läsa en annan sak i 5:e Mosebok 24. Varför ska vi avhålla oss från olika avgudar? Vad säger Herren? Jo, han säger så här. Ty Herren din Gud är en förtärande eld, en svartsjuk Gud. Alltså Herren är ju inte vem som helst. Vi tror ju inte på någon som bara liksom, ja, är lite liten så. Utan han som du och jag tillber, det är han som är skapare av himmel och jord. Och han har skapat dig och mig. Och då förstår ni också att jag tror inte att vi är några apor. Utan jag menar att vi är Herrens skapelser. Vi är skapade till hans avbild. Och därför är vi en del av honom. Så när vi ska liksom tillbe, så ska vi veta vem det är vi tillber. Det är han som är skapare av himmel och jord. Och därför kan du och jag inte göra hur vi vill. Det får konsekvenser för dig och mig på samma sätt som det får konsekvenser för det judiska folket i samband med Mose och allt detta. Vad ser vi då för konsekvenser idag? Ja, en konsekvens som jag tycker vi ser i samband med att vi har bjudit in framförallt då den hinduiska religionen i våra sammanhang. Vad är det för konsekvens vi ser? Ja, en sak är ju att det minskar i våra kyrkor.
Alltså, vi ser att vi får mer och mer tomma kyrkor idag. Därför att Herren drar bort sitt beskydd över kyrkorna. Vi ser att våldet ökar i vårt land. Jag menar att det har med det att göra. Därför att Kristi kropp, när vi tillber Herren, så är vi ett skydd för hela vårt land. Men när Kristi kropp går ifrån Herren och börjar tillbe andra avgudar eller sätter annat före, vad händer då? Jo, då försvinner skyddet över Sverige. Och det är det vi ser idag. Det är det vi ser som en konsekvens när vi tittar ut. Varför är det som det är? Varför är det så mycket våld? Varför är det så mycket dödande på våra gator? Varför mår människor så fruktansvärt illa? Varför tar ungdomar livet av sig? Ja, allt ansvar kan vi inte lägga på oss. Så är det ju givetvis inte. Men vi har en del i det som Kristi kropp. Därför vi har bjudit in andra avgudar in i våra sammanhang. Vi tillber annat som inte är Herren. Och då försvinner beskyddet. Så här tänker jag att Herren säger till dig och mig. Vänd om till mig. Precis som han sa till det judiska folket när de skrev avtalet här. Så liksom uppmuntrar han ju dem när de var ute på villovägar. Vänd om till mig. Sök mig. Vad var det vi läste? Nu ska vi se. 4:29 var det, va? Där. Men där ska du söka Herren din Gud. Och du ska finna honom om du frågar efter honom av hela ditt hjärta. Och med hela din själ. Herren kallar oss till att vända om. Herren kallar oss till att rensa våra liv och släppa de avgudar som har byggts upp i ditt och mitt liv. Det kan vara de jag först sa, men så har vi också avguden, hinduismen och yoga som har kommit in i våra sammanhang. Herren vill att du och jag ska rena våra liv och söka honom igen. Så det är detta Herren längtar efter. Han längtar efter att du och jag återigen ska inse ett är nödvändigt. Det behövs inget annat för dig och mig än Jesus Kristus. Nu ber vi tillsammans. Ja, Herre, vi tackar dig och vi ber att du ska fylla våra hjärtan med en sån kärlek och en sån närvaro så att vi inser, Herre, att det finns inget annat som är värd att tillbe mer än dig. Herre, förlåt oss för att vi har så många små avgudar i våra liv. Det kan vara datorn, det kan vara hälsa, det kan vara pengar, det kan vara mat, det kan vara allt möjligt, Herre, som vi på något vis sätter före dig. Herre, förlåt oss. Herre, rena våra hjärtan så att du får vara nummer ett i våra liv. Och jag tackar dig för förlåtelsen och nåden, Herre, som går ut från Golgata kors varje dag över våra liv. När vi misslyckas, när vi inte klarar av det här som du önskar av oss. Men Herre, fyll vårt hjärta med en sån inre längtan att du hjälper oss att förändra våra vanor och våra tankar. Ja, Herre, vi ber om din helige andes kraft. Men så ber vi också här om förlåtelse för kristenheten som har tagit in främmande religioner in i sina kyrkor och i sina samfund. Herre, vi bekänner det som synd, Herre, att vi bedriver yoga och annat spiritualitet som inte kommer från dig. Herre, varför ska vi göra det när vi har allting i dig? Allt förmår jag genom honom som ger mig kraft, säger Paulus. Och Herre, det är ju samma för oss. Så vi vill bara bekänna detta i ditt namn Jesus och be om rening över kristenheten i vårt land så att vi återigen kan få bygga upp muren runt Sverige så att detta får bli ett land där människor lär känna dig Jesus och får uppleva befrielse, får uppleva upprättelse i sina liv, Herre. Det längtar vi efter och använd oss, Herre, vi som är här. Låt våra liv med all dess spruckenhet och alla de sår som vi bär på få spegla den levande guden där vi går fram. Ja, vi prisar och vi tackar dig och ber i Jesu namn. Amen.